Sporten kan nu avslöja ett nytt avslöjande. Det är potentiellt nyförvärv David Erlandsson. Som sannolikt har kunnat bli en matchvinnare i Rögle nästa säsong. Alltså det blir lite så i den allsvenskan. Men valet är enkelt för den unga Helsingborgaren. Utanför röjer vädret, men David fruktar inte det. Han spelar som om det vore något han har fötts till. Här kommer vi från en intervju med David. Hur känns det ute på isen? Känns det ringrostigt? Det känns ju att man inte varit igång på den. Det är ju en 14 år sedan sist. Det är det, ja. Du var med i Rögles ungdomslag en gång 96-97 om jag inte minns fel. Ja, och tog lite guldet där med dem, ja. Ja. Det var ju ett tag sedan. Ja. Men det känns bra. Men du alltså där kunna tillföra någonting i nästa säsongstrupp i A-laget? Så. Ja, jag hoppas ju ligga i poängtoppen. Ja. För jag har ungar som jag själv är ju stadig på skridskor. Så det är mycket träning och jävlar anamma som gäller man då? Ja, absolut. Absolut. Ja. Jag ska gå och berätta. Ja, det hoppas jag. Ja. Hoppas jag. Jag vill se dig. Ja. Du har god potential. Tack, hej.